Varmt välkomna till ett Gotland och ytterligare ett jaktavsnitt här på kanalen. Jag har med mig Patrik från Saco. Varmt välkommen. Tack så mycket. Idag ska jag jaga toppfågel uppe i Norrland med Emilia Nilsson som ni har sett tidigare på kanalen. Och då behöver jag uppdatera mig lite. Onekligen. Ja, och det ska också sägas att vi har ju ingått ett fantastiskt fint samarbete nu under 2021. Ja, och det är även, den här videon är också sponsrad utav Saco. Det är den. Ja, det är jättekul att ha det här samarbetet för vi tycker det du gör, du står för med din mat och hur du jagar och hur du beter dig i skogen. Det är något som vi tycker är klockrent och skitkul helt enkelt. Superkul. Jag är evigt tacksam för det. Det ska bli superkul att se vad vi hittar på under året. Så jag hoppas att ni hänger med på. Jag har ett vapen från Franchi, heter det så? Ja, uttalar man det så? Franchi. CH blir Franchi. Ja, italienskt va? Italienskt. Det är ett varumärke inom Berättargruppen som vi ju tillhör och är ett dotterbolag till. Franchi är väl egentligen lite, jag ska inte säga det lite okända varumärket, men det är inte det största varumärket i gruppen. Inte i Sverige i alla fall. Det är 150 år gammalt så det är liksom ett anrikt företag. Väl mest kända ursprungligen för sina hagelvapen. Det var där det började, som många italienska bolag är. Sen kommer man med den här studsaren som heter Franchi Horizon, som är en basstudsare. Det är inget fancy, den skjuter bra, den gör jobbet. Franchi har också en matavdelning, de har något som heter Franchi Food Academy. Så där har vi liksom kopplingen också till, ja. Och jag står ju mycket för att så många som möjligt ska kunna komma eller så för liksom jaga. Och att det inte ska vara en sån här extrem liksom pengasport. Och den här är ju väldigt prisvärd. Definitivt, den ligger strax under 10 000 kronor. Ja. Så att, men ett jäkligt bra vapen. Och nu då, toppfågeljakt. Då behöver ju jag en annan optik, för den här är väl lite liten. Jo, det här är ju 2:8. 8 gångers förstoring kan vara lite just när man kommer på toppfågel. Det är ganska små mål och på långa håll. Så då har vi tänkt att vi går upp och tar den dubbla storleken. Alltså 4-16 gångers förstoring på den här. Det vill säga du kommer dubbelt så nära. Eller ja, åtminstone när du tittar i den här. Sen gäller det bara att kunna trycka av. Och på den här sen ska vi även sätta på ett ballistiskt torn. Så att vi skjuter in den på 100 meter precis som vanligt i tunneln här borta. Och sen så sätter vi på det här tornet. Och då kan du då, om du har koll på avståndet, så slipper du liksom syfta och hålla upp. Hur mycket behöver hålla upp? Ungefär. Den här vrider du till 150 meter, 200 meter, 300 meter eller vad du nu anser att när du känner att du kan ta skottet då. Nej, men då slipper du tänka på den delen. Då har vi man minimerar felkällan i alla fall. Det är en utmanande jakt som det är ändå. Ja, perfekt. Och ammunition. Ja. Vad ska vi jaga med för ammunition då? Helmantel ammunition. Så det är ju fördelen. Inte expanderande ammunition till fågel. Då har du ingenting att laga mat på sen. Ja, just det. Utan helmantel, och det är egentligen i princip det enda viltet du får jaga med helmantelammunition. Annars ska du ha en expanderande kula. Så nu är fördelen att då använder vi vår range, samma ammunition som vi skjuter in med. Så det är den som det är din vanliga övningsammunition. Ja, perfekt. Har du till toppfågeln. Ja. Och då är den här ballistiska ratten som vi säger på. Och den är då anpassad ganska exakt efter den där kulvikten. Okay. Så att det är sånt man får tänka på också när man använder såna här saker. Nej, men så egentligen det är inte så mycket mer att orda om. Det är väl bara att vi hänger på den här och så skjuter vi in den. Nu är vi hemma. Då Patrik, då är den inskjuten och klar. Ja. Tack snälla för idag. Tack själv. Och Patrik kommer vi få se vid andra tillfällen också. Vi kommer köra en liten Q&A bland annat och gå igenom lite mer ingående vapen, optik och ammunition, tänker vi. Nu är jag ivrig att dra iväg. Jag förstår det, det är en bit att köra. Ja, tack snälla för att Skitjakt på det. Ja, tack. Ja.
Nu är jag äntligen här. Det tog sin tid. Det gjorde det? Ja. Det är en bit att köra. Men det är det helt klart värt. Äntligen här. Vi utlovade ju toppfågeljakt under älgjakten. Och så blir det lite toppfågeljakt. Vad tror ni om det? Helt magiskt. Jag har inte jagat toppfågel någon gång. Jag har ju tjatat om det här nu i så länge vi har känt varandra, 3 år i alla fall. Ja, du har ju det. Man har ju nästan blivit lite trött på här. Ja, så nu blir det äntligen av. Det ska bli superkul verkligen. Och alltså, kan vi få bättre väder eller? Det är alltså förutsättningarna för toppfågeljakt är ju de bästa nu. Upplega, snö i träden, minus 10 grader. Perfekt. Och vindstilla. Ja, superhärligt. Och det här är ju första gången för mig med toppfågeljakt. Och jag tänker mig så här, alltså vi har gått igenom ammunition och vapen med Patrik på Saco. Men det är väl kanske också lite annat att tänka på. Alltså jag tänker mig, kan man bara skjuta vart som helst på fågeln? Eller måste man hålla sig inom en viss träffbild? Eller? Det man ska tänka på är ju, tjädern har ju en vit prick. Framför den sitter deras matsmältningsorgan. Så då är det bara som att skjuta genom en luftbubbla ungefär. Och då blir det som att skadeskjuta. Då blir det en skadeskjutning. Så att man håller sig lite bakom den vita pricken. Då får man en fin träff. Okej. Och vad mer än tjäder jagar vi? Jagar vi bara tjäder eller? Tjäder och orre. Och det är tuppar vi jagar idag. Okej. Perfekt. Jag är ivrig. Spännande. Men vet du vad? Alltså jag har ju köpt kläder för en halv förmögenhet. Ja. Jag är jättefint dressad. Du är men jag jättefin. hittar ju ingen mössa. Så jag vet inte, jag kanske förstör all jakt nu. Men vet du sak? Det ordnar jag. Har du det? Du får matcha Ja, med men, idag. jag blev lite så här, jag blev lite avundsjuk på din fina mössa. Men det ordnar vi Ja, men såklart. direkt, kolla nu. Så du är med i gänget. Underbart. Vet du vad, jag är ivrig nu. Nu kör vi. Ska vi köra? Det Jag tar vi är på oss. otroligt spänd. Nu skidar vi iväg. Ja, härligt. Varför vi är så tysta hela tiden här ute för att tjädrarna och orrarna har väldigt bra syn men också väldigt bra hörsel. Och nu är det helt vindstilla och helt knäpptyst ute. Så vi behöver vara extra tysta så inte de blir skygga för oss helt enkelt. Jag tror vi kan lura dem idag. Riktigt fint ute där. Helt magiskt. Ja, nu är de ju rakt över här. Det är 500 meter dit. Så vi behöver alltså smyga på ett lämpligt sätt så vi kommer liksom inom räckhåll. Vad skulle du säga? 150 meter, 200? Det är 200 meter kanske. Ja, de ligger liksom allra längst bort. Så vi ska försöka smyga oss på dem. Och se om vi kan göra ett försök. Och få en tjäder till middag. Bra Gabriel! Det fick han! Grattis! Fan vad Tack kul! snälla. Vilken jävla guide. Ja, det var ju lyckat. Bra, fy fan Jag har kämpat för det där. Jävlar vad jag kämpat för den där. Bra vad du har kämpat. Gud vad roligt. 200 meter. 200 meter, det var perfekt. Har vi lite otur så sitter den i filéerna. Jag såg ju den vita fläcken precis som vi sa. Ja. Jag siktade lite ovanför den. Men det är bra, jag tror det gick bra. Vet du vad jag gjorde också när jag tog av mig skidorna? Nej. Slet av bindningen. Jag såg det. Det är lugnt, det är bara 1 mil att gå hem så att det... Fan vad roligt Gabriel. Ja, nu, tack snälla, vi har skidat en hel del. Ja. Jag vet inte vad vi gör nu. Nu Skidar får vi vi fram. hämta den och sen ger oss iväg och försöker få en till. För det var mycket tjäder. Ja, det gör vi. Bra. Bra jobbat.
Så där, Emilia. Ja, grattis. Ja, tack snälla. Första tjädern, hur känns Första det? tjädertuppen. Ja, men det är ju... Man kämpar ganska hårt för det här. Man gör ju det. Så att få tillaga den här sen, det ska vi göra med riktigt mycket kärlek. Ja, verkligen. Alltså, vi har ju skidat i säkert över 1 mil liksom. Ja, Och det krävs sina timmar. det gör det. Det gör det. Och man ska vara tyst och man ska smyga. Men det är en jakt som jag tycker, alltså det är första gången jag är här som sagt. Och jag är nog redan förälskad i den här jaktformen. Det är ju magiskt och Ja. landskapet är ju helt fantastiskt när man jagar det här. Ja, det är helt otroligt. Jag tycker om precisionsskyttet också när det kommer till tjäderjakt. Vad tyckte du? Hur var det att skjuta? Ja, men jag gillar ju också just precisionen. Jag gillar inte riktigt det här när det ska gå så jädra snabbt. Jag gillar ju riktigt att man kan få ta tid på sig, men att det måste liksom sitta där det sitter. Och du får bara en chans. För det är ju verkligen så på tjäder. Det är sällan du får 2 chanser. Det kan gå att de sitter kvar i toppen. Men största sannolikhet så flyger de. Ja. Nej, superlyckat. Stort grattis, Gabriel. Tack snälla. Nu skidar vi vidare. Ska vi skida vidare? Det gör Och se vi. om vi hittar någon mer lycka. Det gör vi. Härligt. Har vi precis kommit upp och tagit hand om en av tjädrarna. Och då upptäcker John att 400-500 meter härifrån så sitter det en hel grupp med både orrar och tjädrar. Så innan lunch så ska vi försöka oss på ett litet försök att smyga fram till dem också. Så hoppas vi på det bästa. Det har gått bra hittills, verkligen. Gick det bra? Alltså dra den! Gick det bra? Gick det Så jävla trött. Jag också. Herregud. Gick det bra? Ja, det gick jättebra. Där vill jag bara lägga mig och sova i. Jag också. Du ska se, det ser ut som en julgran. Det ser jättedåligt. Det är långt. Ser du där längst bort bredvid talen? 2 stycken här också, va? Klart vi gör ett försök. Klockan är 12. Ja. Och det tar väl en halvtimme. Ja, något sånt där. Och efter det, är det så att vi inte lyckas på dem, Då äter vi lunch. så äter vi lunch. Och nu har vi fått syn på några tjädrar och orrar där borta. Så nu provar vi skita in på dem. Spännande. Ja, ta den till. Grymt! Grymt, grymt. Jag tar den andra med. Håll
stämma på gång. Det gick väl ändå ganska bra, Emilia? Ändå ganska bra. Det här är ju helt otroligt. Vilken jäkla dag det har varit. Ja, och nyss sköt Gabriel dubblé på tjäder. Ja. Hur känns det? Ja, det är en mäktig känsla liksom också när det är så pass precisionsskytte. Ja. Som jag så här, ska jag vara helt ärlig så anser jag mig själv ganska duktig på precisionsskytte. Ja. Alltså jag gillar ju det liksom. Men det är ingenting kul. som man säger. Nej. Man vågar inte säga det. Nej. Jag tänker om man har så här inne typ så här, då är jag jätteduktig på det. Ja. Och sen bommar man allting. Men här, och sen har man ju alltså John, din käresta. Han är ju fantastiskt duktig som guide. Och Han också kan så här, det här, ja. att han har ju nördat ner i det här att man ska skjuta in sitt vapen när det är liksom kallt, precis den temperaturen som för dagen. Precis. Och vet exakt hur högt upp över man ska hålla på vissa distanser. Sånt är ju viktigt. Sånt är ju jätteviktigt. För att är man inte påläst hur man ska skjuta på viss längd, då är det ju svårt. För träffområdet är ju inte större än så här. Nej, det är ju lurigt. Och jag har ju använt mitt vapen vid ett skottillfälle och då har jag sån här ballistisk torn som jag justerar på. Men John har ett vapen där han har skjutit in på 150 meter, va? Precis, och då sen justerar han efter det. Ja, 150 meter då är det prick på. Precis. Och är det längre så håller man en viss distans över. Här var det 235 meter eller sånt där. Vilket innebär att man ska hålla typ 13 centimeter ovanför träffområdet. Ungefär 13,5 centimeter ovanför träffområdet. Vilket uppenbarligen gick ganska bra. Det gick ganska bra. Ögonmått. Nej, vad säger du? Ska vi luncha, käka nu? Och nu lunchar vet du vad det sjuka är? Nej. Det är bara lunch. Ja, det är helt stört. Helt otroligt. Helt otroligt. Nej, vi käkar lunch, sen får vi se om vi hittar på något mer. Det gör vi. Det börjar bli tungt att bära hem bara. Ja, det blir det. Igår var jag alldeles för tungt packad. Ja, men det måste man tänka på. Man ska inte packa för mycket. Jag hade ju med mig alla möjliga kameratillbehör och extra kläder och allt jäkla. Och det är ju kanske bra att ha med sig extra kläder om man åker ut på fjället helt ensam. Jo, så är det. Men du är inte på fjällen nu. Nej, jag vet. Men om man åker ut i skogen, säger vi, ensam. Då är det bra att ha med sig massor med extra kläder och på. Alltså allt sånt där. Men nu är jag med norra Sveriges mest erfarnaste jägare. Inte fjäll, men skogsmänniskor. Skogsmänniskor. Ja, jag är uppvuxna i skogen så det är inget problem. Och det är ju skönt. Ja, men det är ju... Alltså extra kläder är väl inget som man ska säga är inte bra. Alltså det ska man ju ha med sig. Men man ska ändå tänka packa lätt. Packa det du måste ha. Och sen ett tips till det som ska ut och jaga toppfågel om ni är flera. Så har vi märkt så här att åk i en klunga. Kom inte ifrån varandra för mycket. För är det dagar då fågeln är för är väldigt, väldigt skär, säger du. Skär. Och jag säger rädd. Ja. Lättskrämd. Lättskrämd. Ja. Och är det en dag då fågeln är så väldigt skär, då skrämmer man bort det om man har liksom så här 5-10, ibland 100 meter mellan varandra. Så håll ihop. Plus att vara jävligt försiktiga. Alltså ta hellre 5-10 minuter extra på ansmygningen än att försöka hafsa ihop någonting bara. Alltså oftast är det ju så här, om en fågel är skär då, så flyger den emellan träd och så sätter den sig bara en liten stund. Men om den sitter där ganska tryggt, då är det som du säger att ta hellre lugnt, smygen på. För har den bestämt sig för att flyga så kommer den ändå flyga liksom. Ja. Men annars så sitter den rätt tryggt. Man ser på fågeln att om den sitter liksom och bara stirrar ut så här, eller sitter och mumsar, då är den ganska trygg i sig själv och den kommer sitta där ett tag. Men är det så att den liksom sitter och vrider på sig och ser lite störd ut, då bör man kanske ta skottet lite tidigare. Precis. Och nu som jag sköt en dubblé, då första skottet kunde jag ta i lugn och ro och verkligen sikta in och bädda ordning ordentligt. Precis. Och sen så andra skottet var jag tvungen att ta lite snabbare. Och också ta inte stöd emot ett träd eller någonting annat liksom. Nej, inte med bössan. Ligg ner, bädda upp med ryggsäcken ordentligt och sen så att ni har liksom som i en skjutbänk. Ja. För är det 230 meters avstånd liksom, 1 millimeter, då är du jättelångt från fågeln. Och det är också många gör som misstag, det är att man håller handen under bössan, vilket gör att det blir en skekmån. Du ska lägga bössan på väskan
lägga handen på kikaren för då blir det extra stabilitet och bara din högra hand på avtryckaren. Så att ingen liksom händer under och gynglar på, utan bössan ska ligga liksom som en skjutbänk, som du säger, stabilt. Och det här är ju någonting som jag nu har lärt mig på några timmars toppfågeljakt. Så ni har säkert jagat fågel mycket, mycket längre än vad jag har gjort. I alla fall absolut mig. Och är det så att ni har några andra tips och tricks gällande just toppfågeljakt, alltså utrustning eller bara tips på hur man ska agera ute i skogen under den jaktformen, så får ni jättegärna liksom kommentera i kommentarsfältet så vi alla kan ta del av det. Ja, vi väntar på John här, för vi har ju en superguide som tar med oss och åker och hämtar tjädrarna. Så man känner sig skapligt bortskämd. Det är fantastiskt härligt. Sen ska vi äta lite. Nu är det så här att vi har ju förberett lite lunch här. Då har John varit så jäkla snälla och hämtat de här kärnorna. Ja, det var ju skönt. Så vi fick göra lunch medans. Ja, jätteskönt. Och också väldigt skönt för att jag är inte så jätteduktig på skida. Med just de här skidorna. Jag är lite sådär, det har ni ju sett att jag är lite wobblig sådär på foten. Men jag tycker du har gjort det bra. Ja. Det tycker jag. Och det var, vad var det? 300. Det var 230 meter och sen ett berg upp. Så att jag är jätteglad att John hämtade dem. Det fixade han. Ja, han fick lite lunch som tack för det. Och, vilken dag! Alltså, vilken jäkla dag. Va? Det är det optimalaste någonsin. Perfekt väder, lite vind idag så att de inte varit så där jätteskygga som de var tidigare. Och nej, en drömdag verkligen. Och jag vill verkligen tacka för att jag fick vara här och uppleva det här. Var det jättekul att du har varit här och jag hoppas du kommer igen. Det gör jag garanterat. Nästa vinter. Nästa vinter, vi bokar in det direkt. Ja, det gör vi garanterat. Tack snälla för att ni har tittat på avsnittet. Och glöm nu inte bort att avsnitt nummer 2 i den här jaktserien ligger på Emilias kanal. Emilias jakt på smaker. Och den är ju länkad i beskrivningen. Och sen så blir jag extra glad om ni prenumererar på den här kanalen och även Emilias kanal. För om ingenting annat händer så ser ni ju mig i nästa avsnitt. Dock då tyvärr utan Emilia. Men det kommer. Du kommer tillbaka. Jag kommer tillbaka. På återseende hörni. Hej då.